Hallå allihopa, välkomna tillbaka till mer Super Mario Galaxy. Nu är vi uppe i vårt sista dome och vi har den första Purple Comet, Purple Coin Comet med det lilla skenet och whatever som är längst fram, någon stjärna eller något. Men Melty Molten är galaxen som vi ska ta lila mynt i. It's getting hot in here, so take off all your caps. I am getting so hot, I will take my purple comet off. Hittade jag på en liten ny grej där. I Melty Molten har vi Red Hot Purple Coins. Som Red Hot Chili Peppers, oh yeah. Inte för att jag lyssnar på dem, men Red Hot hör ihop med Red Hot Chili Peppers. Precis som Hetta hör ihop med shorts. För att man går omkring i shorts och är allmänt lättklädd på sommaren. Och jag blev porrig där av någon anledning, jag vet inte varför, men that's how I roll sometimes and that's how I speak sometimes because that's how I'm spontaneous sometimes. Så de här första mynten får man vara lite extra vaksam med för att det sprutar upp ånga, precis som det blir när man kokar vatten typ. Och jag vet inte varför jag håller på och bränner mig hela jävla tiden på de här geistrarna eller vad man nu ska kalla dem för. Men det är för att jag är klantig like that sometimes. And now I'm gonna have to jump over the lava and get some coins in a line because there are like three line in tre i rad här ovanför lavan som man kan sitta och spela ett litet roligt tidsfördriv som man kan ha på rasterna om man har humör för det. Ska försöka att inte säga kan och vill och känner för det allt för mycket eftersom det trots allt är Swedish Let's Plays line från början, även fast jag liksom tar mycket eller använder mycket repliker som typ andra Let's Players säger, så att man inspireras och tar in de grymma talesätten som andra folk har uppfunnit och lägger till lite nya uttryck som man liksom bara improviserar. Låter bara orden komma ut helt hejdlöst. Och jag vet, jag hade väldigt mycket problem med de här. Eller inte jättemycket problem, men det var framförallt ett mynt som jag nästan alltid missade när jag brukade göra den här back in the days. Så jag ska försöka hålla det myntet i åtanke och undvika att bränna mig i rumpan på de här brännande sakerna. I fell into a burning ring of fire. Nu har vi 70 mynt och det är vad man behöver för att klara Endless Stairs i Mario 64. Men allra mest trevligt är ju 100% av ett spel, för att då har man verkligen gjort allting. Och känslan av det är ju himla gött ibland. Ett spel som jag typ, jag har 100% att det är ganska många spel, men ett spel som jag inte 100% att det är nog Mario World, för jag har, alltså jag har inte liksom orkat ta alla secret exits och sånt, för jag tycker de är så jävla svåra att hitta. Så om det är typ någon secret exit som jag liksom har känt för att ta, så har jag, men herregud, nu håller jag nästan på att dö här också när det går så bra för mig här. Jag hade 6 i början, alltså 6 liv, och nu har det gått ner till 3, så jag är typ hälften så bra som jag var liksom i början när jag var som bäst. Det är som en exponential kurva som efter att ha gått, eller nej, den går ju bara uppåt, men typ statistik som tidigare har varit positiv går bara neråt och fortsätter att göra det i en väldigt lång tid. Okej, får se nu här. Nu tror jag att jag måste upp till vulkanen faktiskt. För att det var ju 3 mynt där borta, ja.
Ska vi se om jag åker ner i vulkanen om jag har någonting här nere då. Jag får hoppas det. Och här nere har vi några lila mynt som jag hoppas att jag hinner ta innan. Innan den här sjunker ner helt och hållet. Lika bra att kolla kanterna här och finkammade. Men det var ingenting mer där. Så nu är det bara att glida ner här längs bergets kant. Och jag har bara 3 mynt kvar. Och sluta bränna det nu, herregud. Då tar vi bara det här ännu längre tid. Var det någonting ovanför mig här då? Ja, jag pratade ju om det där myntet som jag liksom nästan alltid brukade missa. Är det typ The Let's Play Curse, eller vad säger man? Så att då får vi gå tillbaka till början här och se vad vi har missat för någonting. I wish I could go back to the beginning. Där har vi mynt under lavan. Gömmer sig för mig. Nu har vi stjärnan där. Den ska vi ta. Upp på toppen av berget. Vem kunde tro att du och jag någonstans någon dag stod för att ta farväl. Så himla fin låt, men så himla sorgligt också på ett sätt, det Pokémon-avsnittet. Men sorgligt är inte att, men det är i alla fall inte sorgligt att vi kan hoppa upp här och ta våran stjärna. Stjärna nummer 119. Så bara en stjärna kvar nu innan vi ska slåss mot Bowser. Det kommer att bli rafflande om vi kan slå honom för andra gången. Och kommer han att bli lika äglig som tidigare? You never know what's gonna come out, what's gonna come out. Men nu ska vi åka in i Nålgalaxen. Vi såg de där gula nålarna som stack upp från Dreadnought Galaxy. Som... de säkert liksom... ja, i alla fall stjärnan först. Battle Stations Purple Coins. Som nog kommer att bli lite av en pain in the ass. För att det finns ett ställe i den här banan som är väldigt, väldigt svårt. Det är väldigt, väldigt svårt. Det är väldigt, väldigt svårt. Det är väldigt, väldigt svårt. Väldigt, väldigt svårt. Jag försöker säga det på stockholmska där. Bara liksom ta så här random dialekter. Men den, och så måste vi hålla koll på de här bollarna som, de här gulsvarta bollarna, häckenbollarna skulle man typ kunna kalla dem för. Ska jag säga från och med nu bara för att jag kom på det nu. Because that's how I roll sometimes. Because that's how I'm spontaneous sometimes. Nej, jag försökte typ bara improvisera typ dialekter för att jag tycker det är roligt att försöka härma liksom dialekter. Som typ jag gjorde i början av det här avsnittet där jag försökte låta som Zlatan fan. Kom in. Varför? Ja, där ser ni ju vad jag menar med pain in the ass. Hur jävligt det kan vara. Och jag får hoppas att det här får bli, att det här blir den enda failen. Annars så får ni er, får ni, ni tittare väl en väldigt stor erfarenhet av den här galaxen. Så att när ni ska göra den här själva och kanske sitter i, kommer hamna i lika stor frustration som jag. Men jag hoppas ju att det går bättre för er på första försöket och inte som den där första failen för mig. Så vet ni när ni har sett den här galaxen, när ni sett mig göra den här galaxen flera gånger, att hur mynten går och hur man bäst går för att klara mynten och veta hur man klarar sig och överlever dagen. Och jag hinner mellan där precis gött. Och så upp där och så hoppas snabbt nu, för annars så kommer vi inte att hinna. Men det är ju lugna puckar, det är gött mos ena. Och nu så kommer den delen som jag hatar mest med den här banan, när man måste springa på sidan av väggen här. Och det kan vara så
jävla svårt och samtidigt axel för den. Det är så nerve-wracking detta, men så länge man typ står i en rak linje här så verkar det gå rätt så bra. Det vore ju awesome nu när det går så här bra om jag också kunde klara det och undvika alla häckenbollar samtidigt, och där var det att en träffade mig. Men det är bara att ta det lugnt och andas in, andas ut. Jag går och fiskar, du, och plockar lila mynt, och jag hoppar på ditt huvud. Och så har vi 99, och så hoppas jag inte att den där plattformen försvinner. Stå stilla nu, så ska jag bara ta det där myntet, yes. Och så inte liksom plocka med det där frågeteckenblocket så att jag ramlar ner i avgrunden och hoppar upp i Launchstar och få vårat sista mynt. Och har man inte tagit, lyckats få alla mynt när man kommer dit, så kommer typ den där roboten som står där nere. Hon har byggt ihop roboten att säga typ du klarar inte, och så ja, får man börja om banan. Men nu säger han: "You did it, wow, you really worked for it." Och ja, precis, det speciellt det där jobbiga segmentet när jag var tvungen att springa i en väldigt konstig vinkel. Men våran sista stjärna i, eller ja, våran sista powerstar i spelet, och i nästa avsnitt, det sista, eller inte, det näst sista blir det, av Super Mario Galaxy, så kommer vi att möta Bowser. Och då kommer jag faktiskt göra som så här, att eftersom jag visat den galaxen, eller den stjärnan en gång, så kommer jag att börja det avsnittet vid Bowser. Och om ni vill se hela, liksom hur man kommer till Bowser från början till slut, så kan ni kolla in min del 51, tror jag det var i alla fall. Eller så kan jag lägga beskrivningen till det. Ja, det gör jag. Jag lägger beskrivningen till det avsnittet i det här avsnittet, så att ni också kan kolla på det, ni som gärna vill se hur man gör hela banan. Så ses vi i nästa avsnitt av Super Mario Galaxy. Då är det dags att spela upp Bowser för andra gången. Ha det gött allihopa, så ses vi i nästa avsnitt. Hejdå!